Då ska jag beräkna det här då. Fem multiplicerat med kvadratroten ur elva. Och det här ska slås på räknaren och beroende lite grann på vilken räknare man har så slår man lite olika. Men på den här ganska enkla räknaren så börjar jag med 5. Multiplicerat med och så sen ska jag slå kvadratroten ur 11 Och då får jag trycka 11 och sen kvadratroten ur så får jag veta vad Resultatet på kvadratroten ur 11 är och så trycker jag lika med för att få svaret Och då får jag det till 16,583 Och då så tar vi och jag tittar på det. Jag skriver ungefär lika med. Och jag ska skriva i tusendelar. Eller jag ska svara med eller avrunda till tusendelar. Så det här blir då 16,58. Och så tittar jag på den här siffran som är en trea. Och nästföljande ettan. Och ettan säger ju då att den här trean inte ska höjas. Utan bara skrivas som en trea. Så 16,583.